Ja, direktören var ju på din häck också, det sa vi tidigare i morse. Han är? Ja, det var förra veckan var det väl, att han pratade om din bakdel. Ja, mycket. Det var det. Just det. Ja. Hur den ändrar sig i form. Vad det här hörde inte. Ja, ibland är den större och ibland är den mindre och vad han sa där och allt. Jag är ju mest orolig på att han går och tittar på den. Ja, det hade ju också varit. Vad sänder det för signaler? Ja, vad är det för direktör som spanar in folks häckar? Jag undrar man. Får ens en direktör kommentera hur de anställda ser ut i kroppen. Du kan anmäla honom, vet du. Nästa gång jag ska löneförhandla ska jag backa in i rummet. Din lilla läckare. Ah, ser du något du gillar? Ja. Åh, herregud.